Så nu har det gått 4 veckor sedan vi började och jag har gått ner från 103 kilo till 89 och det är jag väldigt förnöjd med. Innan jag började på 28 dagars programmet så tränade jag väldigt mycket och jag tyckte väl att jag åt sunt och tränade och gick mycket till jobbet och sånt där. Och i början så sa de på Team Excellence att man skulle ju ändra tankesättet kring hur man äter, det här med utan, äta utan salt och allting. Och det trodde jag inte riktigt på, men jag förstår nu vad de menade, att man har ju verkligen tänkt om på allt. Och livet känns så mycket bättre nu. Och jag har kommit så väldigt nära mitt mål, jag behöver bara gå ner 4 kilo till för att jag ska komma till min målvikt. Och det ser ju inte som något problem alls. Så jag vill verkligen tacka Team Excellence för att jag har fått varit med om det här och att jag nu kommer kunna få leva mitt liv så som jag vill.